Okej, wow. Åh nej, vad alltså, vad... Jag blir så jävla glad när jag blir så jävla ledsen. Åh, motherfucking gaben, jag ber till dig, fattar du? Ge, hör mitt kall, för nu ska jag få någonting bra. Fuck! Stopp! What? Nej, alltså, åh, jag blir glad och sen är Battlesguard och trollar mig. Fuck! Ja! Nej, fitta Manowar. 150 keys. That's a nine. Push. Last key? Yes, last... Yes, last key. Och såg jag kniven? Mm. Vad fick jag... Yes! Varför kändes det som jag såg den? 140. Vänta, va? Good diamond on the side. Kolla. 150 keys. That's a push. Jo, man såg den i början! Varför? Jag pallar inte. Jag pallar inte. Okej, Obi. Obi. Let's take an adventure. Yes. Obi, are you ready to lose money? Okej, okay, Obi. Let's see. What should I draw? Should I draw a fucking cheeky penis? I should. Ball sacks, kind of sketch. I'll give him a little happy face. Åh, vad söt han blev, he's so cute. Okej. Obi. As all great men once said, YOLO. And holla holla getala. Okej, Obi, do you think? Alltså, GSG3 eller fucking Icarus. Give me Icarus boss. That penis is so cute, I better get it, man. Okej. Okay. And before just one. Nah! Obi. Mm. I'm doing it again. Why are you doing it again? Oh, damn. I'm using... Yo! I'm using MP9 Pandora's box, you know, with the cartoon monster. The cute monster. Little faces. Yeah. The cute little fuckers. And you're gonna mash them into a pile. Yep. Submit contract. So be fucking ge mig en fucking Icarus fell. I can't even decide the pattern, by the way. Fuck, I shouldn't have done this. Yeah, good point. Swag. Did you get it? I'm okay, Obi, I'm doing a trade-up now. Give me your luck, bro. Give me your luck. Fast. Yeah. Give me luck. Fast. No, give me luck. Yo! Nej, fitta! Jag trodde det var Hyper Beast! You don't want my fucking luck. Okej, okay, nu kör vi! Woo! Oh! Believe! Believe! Du får inte säga någonting, 30% shit, alltså det går ju inte. 30% han håller sig det. Det är lätt. Men han behöver inte trycka in på sitt saken då. Han har slagit på vår. Ja, men då kör vi. Nej! Steffe, håll mig! Jag håller dig, mannen! Submit contract! Åh nej, jag pallar fucking inte, mannen. Jag pallar inte. 30%, 60%, jag vet inte. Snälla! Rib. You feel me, dog? Yeah, oh, wow, jag rage quittar. Jag har fucking äckliga jävla fits. Monkey piddar. Show me the ways of senpai. Det är en teammate. Ja, det är en teammate där. Han är där inne, det är höger, ser du inte? Han var ju där. Han skulle ha smoke. Vad är du? Är det dum i huvudet, Ludde? Alltså, Ludde. Ja, där blir så. Oh, NEJ! Vad gör du? NEJ! Holy tits. NEJ! Jag såg kniven! Ofta. KUK! Holy tits. Oh my god. Okay, first open this case with the thingy. Kom igen då. NEJ! AAAAAAH! NEJ!